Här har vi nu bakom oss ett riktigt fint skärgårdslandskap så som det ska se ut. Då kommer vi ihåg att ute i skärgården hade ju alla tider bott människor och de har huvudsakligen försörjt sig på fiske. Och när man går tillbaka i tiden var det inte så enkelt att man åkte in till staden för att köpa nät åt sig, utan nätterna skulle göras själv. Och riktigt, riktigt långt tillbaka i tiden gjorde man dem av granrötter och gräs, och hur det nu sen fungerar förstår åtminstone inte jag. Men sen på 1700-talet köpte man lin, man köpte det ganska mycket i Stockholm, men också delvis nog här på finska sidan. Och sen skulle det spinnas och häckvas och spinnas, och man tillverkade själv garnet. Och det var väldigt svårt att få det lagom tjockt och lagom tvinnat och lagom jämnt. Så det var egentligen bara de äldsta och mest erfarna kvinnorna som klarade av att spinna linet till nätet. Sen skulle nätterna naturligtvis spinnas, och då hjälptes alla till. Till och med små barn från 28-åringar sattes att göra ett visst bestämt mått, en så kallad mero, per dag. Och det var deras jobb, sen när det var gjort så fick de gå ut och leka. Och hur mycket man skulle göra, så det varierar ju förstås väldigt mycket med åldern. Så att om ett barn förväntades göra kanske ett par tusen knutar per dag, så kunde en fullvuxen komma upp till och med 180 cm nät. Så det var ganska stora skillnader förstås på det sättet.